kompisar, välkomna tillbaka till en ny video. Idag så tänkte jag bara sitta ner här, chilla med er, you know the drill. Do a freaking get ready with me, because we need to talk. Something major has happened. Nej men det har det inte, alltså så här. Mer än att jag har varit försvunnen från YouTube och världens yta så länge. Det kan vara bra att kanske veta till exempel varför det. Ni kanske ser att jag har massor mer tatueringar. Och ni kanske så här bara, men gud, hur mår du egentligen psykiskt? Ingen undrar det, men det kan ju ändå vara kul. Så jag tänkte idag bara liksom så här, chillidilla, inga konstigheter. Och jag vill bara börja med att säga att alla sminkgrejer, allt smink kommer jag att länka ner i beskrivningen istället för att visa upp varenda grej. För att då kommer det inte gå att prata. Men, jag har spelat in den här videon en gång tidigare. Men jag kunde inte ladda upp den. Alltså så här, det gick inte. Alltså så här, jag är tvungen att spela in den en gång till. För att vad som gjorde att jag inte kunde ladda upp den var nämligen så att jag fick ett akut sjukfall. Alltså inte så här, hej jag blev förkyld, utan jag blev verkligen så här. Jag vet inte, om ni följer mig på Instagram, då har ni säkert sett det. Men jag svullnade upp i hela mitt ansikte. Samma dag som jag hade planerat så här, okej, men jag spelar in en Get Ready With Me. Så enkel, inga konstigheter. Men när jag tittar på materialet, alltså vad, nej. Alltså det gick inte. Det gick verkligen inte, jag kunde inte ladda upp det. För att jag såg ut som en fotboll rent ut sagt. Och vad som egentligen hände, för att alltså jag var ju först där i några dagar att ingenting, jag orkar inte ens bry mig för att det är antagligen bara käkarna som fuckar ur. Men sen började jag så ont överallt, jag svullnade upp ner på halsen, alltså det blev bara kaos. Jag tänkte bara okej, nu dör jag, på riktigt, nu är tiden över, jag som precis bara såhär, I'm coming back to YouTube, whatever, och så bara dör jag. Det var det jag kände. Alltså så här, nu är det över. Men det var det inte. Jag lever idag, som tur är. För att jag gick ju till läkaren och sa liksom bara, hej, alltså jag har något fel, ni kanske ser. Och de bara, oj, gud, vi ser konstigt. Vi ska kolla om det är så här, infektion i kroppen eller någonting. Och först tänkte jag så här, jag har fått typ påsjuka. Ni vet, alltså så här, det finns typ inte kvar längre. Men vissa människor kan få det, det händer några gånger per år. Och det är jättesmittsamt. Så jag tänkte bara, nej men gud, nu måste jag typ sitta i en karaktär. Alltså jag får inte leva någon liv. Ingenting. Men de bara så här, nej men det är inte det. Så här, jag bara, okej. Okay, gud, då har jag väl fått liksom cancer. Alltså ni vet så här, allting bara så här snurrar i ens huvud. Bara okej. Okay. Alltså varför svullnar jag upp på halsen? Om det bara är käkarna, tänkte jag. För då fick jag träffa först en sjuksköterska som bara, nej men alltså gud, för jag var tvungen att åka in på jouren. Alltså såhär, för att, alltså det fuckade ur. Och jag skulle till Stockholm. Så att jag liksom såhär bara, okej, men jag måste ju liksom kolla med läkaren innan jag åker till Stockholm. Jag kan inte liksom åka till Stockholm och bara så här gå omkring och smitta folk med något läskigt. Jag bara liksom så här, okej, men gud vad konstigt. Alltså så här, det är inte påsjuka, det är inte någonting. Och jag bara så här, okej, ja, whatever. Jag får bara liksom deal with it. Fick sitta där i typ 150 000 timmar. För att det var så mycket andra människor såklart. För att det är jour och det har inte normala vårdcentraler och sånt inte öppet. Nej, men jag fick till slut träffa en läkare. Och jag bara så här, ah, äntligen. Kommer in där, men gud, det här är så sjukt, alltså för riktigt. Jag träffade en läkare då, så hela den situationen var helt brutal. Men jag i alla fall så här satt där, bara lalala, så jag berättade om mina problem i livet, eller vad man säger, men mina problem, varför jag var där. Och han liksom klämde och kände så här, och så tog han en sån här makasak för att titta typ i örat och näsan och se liksom, och i halsen. Vad som var så här, vad som kan vara konstigt, så här, försäkra sig så att jag inte liksom legit håller på att det. Så att han liksom kollade först öronen. Och jag bara liksom så här, whatever, spelar ingen roll. Sen tar han den samma grej, han byter inte munstycke på den här grejen han tittade in i mina öron med. Så att vad som hände var ju att efter han hade tittat i mina öron, så tittade han i min näsa. Förstår ni, alltså doften av mitt öra in i min näsa. Man bara, ursäkta men alltså kan du inte bara byta makasaki grejer moj? Nej, men det var inte liksom nog med det.
Jag bara så här, okej, okay, ja, gud, nu fick jag in den i näsan. Låtsades som ingenting, bara var så här, bara gud, jag känner verkligen mitt öron doft rakt in i min näsa. Men ja, liksom stay strong. Vad gör han? Jo, han tar sin sån här sak som han då hade tittat i mitt öra och i min näsa. Öppnar min mun, tittar ner i svalget med det. Jag bara, alltså rör den här min tunga, då kommer jag spy rakt ut över honom. Men som tur var så rörde han inte min tunga. Så det blev bra, jättebra. Alltså jag kände bara så här, okej, men alltså nej, du kan inte titta i min mun när du har tittat i min näsa och i mina öron. Nej. Alltså stressful situation. Aja, det gick ju bra i alla fall. Så att jag bara såhär, oh, gud bra, shit. Gud, jag höll verkligen på att attackera han med kräks. För att jag, men ni förstår, det var inte en bra upplevelse. Okej, nog med det. Så jag bara såhär, det är inga konstigheter. Och så är jag liksom såhär, men jag svullnar ner på halsen väldigt mycket. Det kan ju vara bra om du liksom tittar på det. För att det är konstigt om det kommer från käkarna. Så varför svullnade jag ner på halsen, tänker jag. Jag satt där och så tog han så här sina händer och bara gick bakom mig och bara tryckte så här på. Jag bara, okej, men alltså nu försöker han strypa mig på riktigt. Alltså så här, hårt. Och bara liksom gick runt mig igen, öppnade min mun, bara tryck in fingrarna, tryck ner min tunga för att titta ner i svalget. Alltså det var så här kaos. Han bara satt där och bara, ja, så alltså, jag ser ju att du pressar käkarna. Jag bara, ja, jo, alltså jag gör ju det när jag sover. Men det har aldrig varit så här allvarligt. Han bara, nej, jag ser att du har liksom så här slitskador på typ tänder och på kinder. Så jag liksom satt där och bara så här, oh, gud, alltså det var verkligen så här, nu, jag kommer dö här. Alltså nu dör jag inte för att jag, ja, alltså så här är sjuk i mitt så här ansikte, utan för att läkaren håller på att döda mig. Åh gud, det var så attackigt. Till slut så var det ju verkligen bara så här, alltså det är dina käkar. Det kommer från att du pressar dina käkar och då blir det kaos. Jag bara så här, okej, okay, ja, men det är bra. Men det kändes ju som så här, bara, men jag visste ju redan det. Det enda jag egentligen var med om var en traumatisk upplevelse när människor trycker in något i mitt öra och sen upp i min näsa. Det var traumatiskt. Nästa gång jag är med en läkare som tittar i mina öron så kommer jag säga, du byter väl den där innan du tittar i min näsa. Så det var min lilla så här historia om vad som egentligen hände med mitt ansikte. För att alltså, ni som följer mig på Instagram, ni förstår. Alltså ni såg ju, det var kaos. Jag kan klistra in en bild här, ni får se. Kolla, så här såg du. Och när vi ändå är liksom inne på så här läkare och grejer så kan vi liksom ta ett snack om vad som har så här annars hänt också som har med läkare och grejer att göra. Jag har under hela så här våren och så hållit på att spela in en tv-serie som den kommer nu i januari, vilket är jättekul. Där har jag hållit på hela våren och nu i sommar. Så det här som har varit så här, det har tagit upp mycket tid och därför har jag liksom prioriterat mitt psyke. Istället för att bara stressa ut videos. Så där är liksom en liten anledning till varför jag var borta. Men under tiden som jag höll på med den här tv-serien så gick jag även till alltså så här, en utredning för att se liksom om det är något koko i mitt huvud. Vilket det var. Så det var ju tur att jag liksom kände så här, men gud, jag kanske borde utredas. För då gjorde jag en massa utredningar och grejer. Och det visade sig att jag är bipolär typ 2. Och för er som inte vet vad det är liksom en såhär mood swing egentligen. Alltså såhär, jag går från att vara deprimerad, en legit depression, till att bli hypomanisk. Vilket innebär att jag blir såhär, så gör jag jättemycket och liksom bara kaos och det är såhär, det händer så mycket i mitt liv just då. Så jag liksom pendlar mellan det och det är ju såhär, här är depressionen och här är hypomanin som jag hamnar i. Och då är det liksom så här, då går det liksom så här och så kan jag liksom vara stabiliserad ett tag. Men när jag är stabiliserad så känner inte jag så här, åh gud, jag mår så himla bra. Utan det är som bara så här, ja, livet funkar, typ. Men det är ju det som människor så här, här gud, jag mår bra. Så, men jag har ju något annat att jämföra med så här. Ja, men det innebär då att jag liksom hamnar i depressioner och jag hamnar i hypomanier. Vilket är så här,
Ja, alltså det är liksom inga konstigheter egentligen. Åh, men gud vad mycket brons jag har satt på min näsa. Nej, men så att det är ju som inga så här konstigheter egentligen. Alltså så här, det är ju inte att jag lider av hela situationen. Jag tycker ju bara att det är väldigt skönt att jag äntligen har fått liksom en diagnos som jag kan förstå mig själv bättre. För att det här har ju varit med mig liksom under hela liksom min tonårstid och hela, alltså jag har ju varit en sån person. Och jag tror att ni kan, om ni tänker efter, kan märka att i perioder är jag mer såhär wow, men jag säger ibland väldigt laid back och liksom ingenting och bara såhär kör. Och så kanske jag försvinner från YouTube och så kommer jag tillbaka och så kommer jag tillbaka strong och bara köttar. Ja, men ni förstår. Så att mycket speglas ju in i det också. Det känns skönt att äntligen ha fått en diagnos, att verkligen så här, alltså jag kan förklara mig till folk. Inte, alltså jag kommer aldrig vara en sån här människa som skyller på att jag har en diagnos. För att jag har egentligen ingenting att skylla på. Det är bara mer att människor kan förstå mig bättre, vilket känns skönt. Men nu har jag pratat nog om det, så nu tänkte jag faktiskt slänga på ett par ögonbryn lite off-cam här, för att jag blir så himla tyst om jag liksom gör det. Så att, be right back when I have brows on. Sådär, nu har jag ett par brows on, looking flaky as fuck. Så nu går vi vidare här. Och vad jag tänkte att jag skulle ta upp liksom så här nu bara lite snabbt här är, som jag sa, att jag håller på att spela in en tv-serie, vilket är superkul. Jag har varit jag, Heja Internet, Sabina Desiré och Felicia Bergström. Det är vi som har gjort en serie ihop egentligen, som kommer sändas på SVT nu under hösten. Och jag är så taggad på att ni ska få se den här, för att jag tror att ni kommer lära känna oss på en helt ny nivå. En sån nivå som, alltså så här, jag tror inte man känner egentligen någon YouTuber på det sättet egentligen. Alltså så här, det är liksom inte det vanligaste. Alltså man kan prata om såna saker, men det är inte så djupgående som det här, den här serien är. Så att jag tror att ni kommer tycka att den är spännande. Alltså jag tror att ni kommer tycka att den är bra, för att när jag tittade på så här förhandsgrejen till, alltså, mitt eget avsnitt, och alltså det var verkligen så här wow, det var verkligen bra. Så jag måste faktiskt säga att jag tycker verkligen att ni ska se fram emot det här, liksom känna bara okej, men i januari då har vi någonting att titta på tv, för att alltså det här, det kommer sändas både på tv, på SVT och på SVT Play tror jag den kommer finnas. Så att ni kan ju titta liksom, är ni sådana som bara sitter och tittar på datorn eller inte har en tv som jag, då kan ni titta på datorn, annars kan ni titta på televisionen. Och så någonting som ni också kanske märker är att jag har tatuerat mig en hel del. Alltså så här, ni ser hela den här armen är liksom typ klar nu. Och jag är så, alltså jag är så nöjd verkligen. För att jag har haft min arm som jag har haft den i typ 2 års tid. Jag har liksom gått omkring och liksom såhär bara, ja, whatever, den ser ut som den ser ut. Men sen så fick jag bara så ett infall och bara såhär, nej men gud, alltså jag hör med en tatuerare som jag tycker liksom är nice, som finns här i Luleå, om han har lust att liksom save my arm, helt enkelt. Och det hade han. Och jag är så tacksam för det, alltså så verkligen, för att alltså ser ni den här armen? Alltså den är så badass. Alltså de här rosorna var så fula tidigare, förlåt. Men alltså de var inte bra. Och nu bara looking fresh. Och jag är så, jag kan inte vara mer nöjd. Och nu på imorgon för mig, men den här kommer ut nu, alltså så här, om några dagar. Så att jag har redan påbörjat den här armen, vilket jag är så, gud, jag är så taggad på det. För att alltså nu har jag liksom hamnat i ett mode där jag känner så här, jag vill ha massor av tatueringar i liksom större delen av mitt liv. Och jag vet vad det är jag vill ha, och jag vet inte varför jag inte har liksom tagit tag i det. Men nu har jag verkligen hittat rätt tatuerare för det jobbet jag vill göra. Alltså det, den typen av tatuering, den stilen jag vill ha. Så att jag bara känner liksom så här, nu or all, alltså gud, jag kan inte prata, nu eller aldrig. Det är liksom, det känns lite så, för att alltså jag är ändå 28, förstår ni? Alltså 28 år,
Och jag har liksom gått sedan jag var typ 15 och bara ville liksom vara covered. Och jag är glad att jag inte gjorde det tidigare för att min stil har liksom förändrats. Så jag funderar på att vara lite wild and crazy och typ gå med en blå. I do it. Spritz and boom. Wow. Verkligen sett hur kåsig. Och så måste jag bara säga att alltså, jag är så glad att vara tillbaka på YouTube. Och jag är så glad att just du som tittar nu faktiskt tittar. Gud, nu håller jag på att få tårar i ögonen igen. Det betyder så mycket att ni faktiskt har väntat på mig. För att jag trodde verkligen att jag skulle få börja om helt från början. För att jag tänkte bara, det är ingen som har orkat vänta på mig. Helt ärligt. Alltså så här, det var så jag kände. Och jag skulle förstå om det var så att ingen hade orkat vänta. Jag är så otroligt glad att ni faktiskt tittar. Och att ni faktiskt är på min kanal. Och hänger med fortfarande. Trots att jag var den sämsta freaking YouTubern man kan vara under den här perioden. Nu är jag verkligen tillbaka. Och jag kan ju gå in lite på where the fuck have I been? Typ. För att alltså, det är säkert några som undrar vad som hände. Och alltså det är väldigt enkelt. Alltså otroligt enkelt. Jag kände bara så här, okej, nu gör jag alldeles för mycket under liksom våren. Vilket gjorde att jag kände bara så här, nej men alltså jag klarar inte det här. Alltså så här, det går inte. För att det ni ser är ju en helt, alltså så här, jag visar ju det här när jag sitter så här. Men alltså det är, alltså en kalender kan vara så full som ni kommer få se om månader, kanske till och med år med saker som man gör. Och jag är ju så otroligt tacksam över att jag får göra det här. Och jag vill liksom inte blamea på något sätt, liksom, wow, det här är mitt drömjobb och jag är så här, jag älskar att göra det här. Men så kommer jag liksom bara fram till att alltså det är för mycket. Jag har gjort YouTube i nästan 5 år. Jag behöver bara en break. Jag har liksom inte tagit en ordentlig semester på 5 år. Förstår ni? Liksom man kanske inte tror att det här är, men alltså det är så mycket annat runt omkring som man aldrig liksom reflekterar över. Och jag var där. Jag liksom var att så här, det här går inte. Så valde jag då att så här, okej, men jag tar en liten paus. Bara lite liksom på så här, en månad typ. Det var det jag så här, när jag väl liksom var inne i det så tänkte jag så här, jag gör alltså tills jag verkligen liksom känner att nu vill jag det här igen, nu kan jag köra på som vanligt. Och inte liksom komma tillbaka, försvinna. För att alltså det är ju inte nice whatsoever, varken för er eller för mig. Nu tänkte jag bara lägga på lite eyeliner, men jag kommer tillbaka när jag gjort det. Jag slängde på ett par fransar också. Vilka fransar jag har använt är från min fina vän Thomas. Har ni sett de här? Visste ni att han har faktiskt släppt ett par fransar tillsammans med Sweet Lashes? Och jag fick hem dem för några dagar sedan och jag har inte kunnat testa dem ännu. Men alltså, nej men alltså, ser ni det här? Det här är de sjukaste fransarna jag har varit med om. Alltså de gjorde verkligen hela looken. Det såg lite så här tråkigt liksom bara, ut. Och så slängde jag på de här så bara, boom. Det här är nog en av mina absoluta favoritfransar just nu. Okej, nu måste jag bara sätta lite setting spray. Och så tänker jag på med lite highlighter. Boom, bitch! Alltså den här highlighten är den sjukaste jag varit med om. Det är såhär bara, ja, oj! Verkligen min absoluta favorit highlighter. Jag tror ingen highlighter någonsin har varit såhär blinding. Vi sätter lite glittert hår här. Det här älskar jag. Det är bara liksom en liten tår som bara är där. Man ser såhär ledsen och cute ut på samma gång. 2 glittertårar, slänga på sig ett par läppar så kan vi call it a day. Nej men det här blev slutresultatet och jag måste bara säga, jag älskar fransarna deluxe. Men jag kommer länka som sagt allting nere i beskrivningen så att det är någonting ni känner bara så här, oh I want that. Go down to my description box. Men jag hoppas att ni gillar den här videon, för gjorde ni det så får ni jättegärna trycka på gilla-knappen, lämna en kommentar där nere och tryck på prenumerera-knappen så blir jag superglad. Och så ses vi igen i nästa video. Ni får det bra så länge. Hejdå!